Vi drar väl igång den här tisdagen då, eller? Tänker jag. Sådär, välkomna till Komenist-TV. Jag ska se till att ni ser saker och ting. Jag håller på att göra kaffe, men jag har gjort en sån här grej. Så nu vet ni det. Åh nej, det var fel. I alla fall. Lekt runt lite. Hej på er, hoppas ni har det bra. Jag sitter och väntar på lite kaffe, så ska vi börja prata om saker. Hej Sakerana, egenpräktig, Battle Pants, Follow Stan, Garnistuta, The Usual Suspects. Jag funderar, vi kan göra en kort omröstning nu. Tänker jag. Gud, vad jag hatar nu. Ja, jag ser att ni har introducerat någonting. Whatever. Vi gör en kort omröstning. Vilken mugg ska jag ha? Vi gör den 1 minut. Ni har 1 minut på er att välja. Fåstan. Oj. Lika. Får jag nästan slå tärning. Jag tror jag vet vart det ligger en tärning. Vänta. Okej, så jag kan ju ta båda. Nu får ni skärpa er. Hur mycket disk vill ni att jag ska ha egentligen? Vi har en D4 här. En D4. Gör så här. Min nya feature. Så. Jag har en D4 här. 1, 2. Dinomuggen. 3, 4. Så blir det... Jag skärper mig imorgon. Och kom ihåg att neråt är den siffran som gäller. Jag skärper mig imorgon. Blir det där. Jag skärper mig imorgon. Jag ska bara gå och hämta det här kaffet. Kolla på min jättesnygga Wednesday-tröja under tiden.
vara avundsjuka. Och här har ni då den. Vilket är en fantastisk mugg. Hoppas ni har en bra dag. Det vet jag. Har vår älskade välgörare valt en fiende att kriga mot den? Jag vet inte. Jag är lite konservativ, så jag är fortfarande väldigt mycket inne på att vi anfaller Danmark. Yeah. Med uppsyn som ett litet spökbarn. Typ som i filmen The Orphanage. Du har säkert förtjänat det här. Idag förlorar tyvärr Dinomuggen. When in doubt the Danes gets it. Exakt. Vi kan ta Norge med. De har defekta F16, men fan bryr sig. Vi tar vilka vi känner för, okej? Okay? Jag vet inte om det finns lagligt utrymme. Det vore väldigt intressant. Jag är lite osäker på hur man gör saker till, hur man tar ifrån Sveriges suveränitet från ställen. Foloslang gillar din idé att vi ska kapitulera direkt och bli deras problem. Genialisk idé, tycker jag. Vi kan återgå till vanlig kamera, liten kamera, liten Stefan. Just det, jag måste göra om mina jävla sociala medier så att det blir rätt där. Det är inte bara Twitter, jag är ju Blue Sky. Eller byta till Blue Sky kanske. Mycket har hänt idag i alla fall. Vi har kvar Zelda-musiken ett litet tag i alla fall. Ja, det känns lite sån här. I alla fall sådana som Jimmy. De sätter dem i fängelsehålor med undulater. Jag funderar lite de senaste 2 dagarna. Vad som händer i det här landet egentligen. Och jag är lite... vet inte riktigt. Tyvärr var jag tvungen att kolla in på vad svensk
YouTube håller på med, vilket är typ någon form av dramaversion av YouTube. Det är cancer där inne. Det är ingenting att kolla på. Ska kolla lite på om Logan Paul dock idag. Behöver göra det. Dela hans crypto-scam. Kanske ska säga att jag är live. Whippesam! Eller Pissam. Tack för din follow. Uppskattar det väldigt mycket. Hej Jonas! Förlåt för reklamen. Jag får faktiskt inte betalt för den, förutom om jag sätter igång den själv. Vilket ni vet att jag väldigt sällan gör, för att jag är en väldigt snäll person. Tänker vi behöver inte ta det så jävla blodigt allvar just än så länge. Vi ska prata lite om folk och försvar, givetvis. Det är oundvikligt. Framförallt eftersom jag är kanske din medic i framtiden, så vet du det. Och jag ska fixa upp alla hyllor, tänkte jag, i helgen. Den svarta tavlan måste jag ha plugg till. Den andra fixar jag, men kattproblem är ett problem. Just det, möprunkandet kan vi kalla det. Jag tycker att det är lite möprunkandet. Jag tycker det är lite tråkigt, för att jag har alltid varit någon form av semi-prepper. Jag menar, Sockran har ju varit här. Hon vet hur jag lever och hur jag är. Lite semi-prepper, men inte jätteseriös super-prepper. Men tillräckligt för, du vet, överleva längre än de flesta i en skog. Och då menar jag även folk som köper några konservburkar på Hemköp. Det är liksom, det som finns här, det är bra grejer, okej? Okay? Det är inte trash. Kolla, jag har till och med en snuskburk. Hej Daniel! Jonas, tack för dina beats! Snuskburk. Innehåller 3006 patroner. I vanlig ordning förespråkar jag den här när man pratar om prepping. Hälften av er kommer gå ut, få en sticka och dö i sepsis. Vi behöver inte ens diskutera den frågan. Men
Folk och försvar har varit. Vi börjar om det om 10 minuter. Men först, jag tänkte att vi skulle göra en annan grej. Vi ska kolla lite på en video av Koffesilla, vilket är en kanal ni vet att jag har följt länge och som jag har tvingat på er lite. Som gäller Logan Paul. Så, om ni kommer ihåg någonting. Follow-stan, något sånt. Jag önskar att det skulle hända. Anna kan få vara min kvartersmästare så slipper hon stuka foten efter 2 dagar. Då kan jag laga hennes fot. Men jag tänkte så här, vi har ju pratat om det här förr. Vi har pratat mycket om krypto på den här kanalen för att det är en libertarian dream. Och hur mycket av en scam det är. Däribland cryptocoins, NFTs, allt utom bitcoin och mycket av YouTubers då som är kända YouTubers med väldigt unga, jag är okej med dillchips, väldigt ung publik luras in i olika spel. Det som man kallar för crypto games, vilket egentligen är att du gamblar iväg dina pengar in i spel. Det är typ som dåliga versioner av att samla på Pokémon-kort. För att dina Pokémon-kort kommer faktiskt vara värda någonting när allt det här är över. Det kommer inte dina kryptogrejer vara. Och Logan Paul gjorde ett spel, och jag vet att vi har tagit upp det här i kanalen för, som heter CryptoZoo. Vilket var att först och främst så köpte du CryptoCoins. Eller tokens. CryptoTokens. Det köpte du först för din. Och för dina CryptoTokens kunde du köpa ägg. De här äggen skulle bli någonting. Typ något djur. Typ som en kryptoversion av Tamagotchi. Fast du vet, dålig. Jonas, jag vet. Vi har tagit upp alla dem. Men anledningen till att den här är stor, det är för att summan av pengarna som har gått till CryptoZoo är så stor. Så vi tar den separat. Det hade ju Doink eller vad fan den hette också. Basically, tänk att du köper ett så här Tamagotchi-ägg som vi hade när vi var små. Men istället för det ägget så får du en bild på ett ägg. Det här ägget då skulle bli ett djur och så skulle det vara någon form av Pokémon-arena kring det här. Det här har inte hänt, det här spelet finns inte. Har du köpt ett ägg så erbjuder Logan Paul att han köper tillbaka äggen men inte crypto-tokens. Om jag har förstått det rätt. Men jag tänker att vi kollar på vad Koffesilla säger om det här. Han har lite mer koll än vad jag har, så kan vi gå ifrån där, tänker jag. Jag ska dra på text så att ni har det. Där, jag sätter det här uppe så att ni ser det. Så kan vi väl gå därifrån och se vad han säger. Tänker jag. Så börjar vi där. Sen kan vi gå in på folk och försvar och MÖP-konventet. Logan Paul is refunding people he scammed if they promise to stop suing him for the vastly larger amount he may owe them. And honestly, I'm conflicted. Because on the one hand, victims getting money is always great. And I'm proud that our investigation led to some real-world consequences. But I can't pretend that things are fixed or fine for people who entrusted me with their story when that's just not true. So here's the real, more complicated story in 3 parts. The refund offer, the zoo tokens, the lawsuit, starting with the most important part. And if you get one thing from this story, this should be it. These are the estimated damages in CryptoZoo. $18.5 million. 18,5 miljoner dollar. $18,5 miljoner har folk förlorat på det här. Och han tänker att han ska betala tillbaka en liten del av det här. Vi kommer Koffesilla kommer gå igenom hur lite del han har tänkt att komma undan med. Men 18,5 miljoner dollar. Var det fina ägg? Nej, det var... Tänk dig så här att du går till Leka. Och på Leka finns det, och jag vet det här, dinosaurieägg.
De är finare. Which comes from a combination of Zoocoin and NFT sales. And then this, much smaller percentage of that pie, is what Logan is actually offering to refund. On the condition, though, that all of the people who spent the last year suing him for the larger damages drop their case. So that's a refund of only 12% to drop 100% of the case that, as far as I can tell, Logan may be losing. Put in that light then, this refund starts to look less like a good faith attempt to make things right and more like a cynical bargaining chip to avoid getting in even more trouble. And a careful look at these refunds conditions show that Logan is even less serious of a person you may give him credit for. Logan is offering only a 1-month claim window for this refund, given a year after waiting, and hidden in this wall of text is the most shocking part, which is that he's not releasing the CryptoZoo game at all, which I know we all kind of knew that, but is actually insane, because that's the thing. To be clear, he's sold millions of dollars of NFTs for. Någonting jag tycker om det här som är viktigt, som jag tycker är viktigt i alla fall, det är, hur kan det ens gå så här långt utan att myndigheter reagerar? Det är mitt problem. Mitt problem är inte så mycket att folk försöker såna här scams. Det fattar jag också. Om du kan knulla folk på 190 miljoner, varför skulle du inte knulla folk på 190 miljoner? Det är klart du gör det, men hur kan det gå så här långt? And tens of millions of dollars of in-game CryptoZoo tokens for. I knew he wasn't going to make it, right? We all get that. But I watched for 3 years as Logan's fans, and that's what these investors were. They were fans of Logan Paul. They spent 3 years begging this guy to make this game. And the entire time, he told them he was working on it. And I thought, even at my most pessimistic, that Logan would at least crap out some abomination that he described as a game that limped past our lowest collective expectations. But I was wrong. I mean, I wasn't wrong the first time he said I was wrong, when he said he was going to still finish the game. I was wrong that he was going to do it at all. But even after 12 months of work, you've still managed to overlook one crucial piece of information. See, even though I've said it's coming so many times, you've assumed that CryptoZoo isn't being made. Who are you to decide when the development timeline ends? Trust me, CryptoZoo is coming. I will make damn sure of it. Oops, so much for making damn sure of it, because there's no game. This is what makes this such a massive con. This guy sold millions in NFTs, tens of millions of Zoo tokens, and he's not even going to release the thing he promised this whole time. This is why it's such a slap in the face. These investors spent 3 years waiting for a game. Not only that, 2 years waiting for an update, which he never gave, and then a year suing him. And after all of that, all he offers is a 12% refund, no game, 30 days to accept. So look, Logan's already taking heat for making good on a promise that he made a year late, but that's not even true. He's not making good on this promise because it's not the same promise. Last year, what he promised was no strings attached buyback and you get a game. This year, it's please drop your lawsuit and you don't get a game, which is incredible to me that there are influencers out there like KSI parading this around like... Men vem är förvånad att KSI är med på det här? Alltså, jag är så trött på, varför skulle han vara någon form av authority figure på någonting överhuvudtaget? Han är lika mycket ett svin som de andra. A win for Logan Paul, like he's some sort of hero for offering a year late, half-baked settlement offer. KSI says, what will the haters say now? I don't know. How about where's the game? Where's the art? Where's the... Någon jävla YouTuber. Whatever. Han gjorde rap-videos förut. Typ battle raps och grejer. Millions invested. Where's the motivation for this tweet? Oh, wait. KSI is a co-founder with Logan and Prime. So, of course, that makes KSI Logan's new biggest fan. But seeing as how Logan treats his biggest fans, don't say I didn't warn you. So that's part one, the refund. Now part two is the Zoo tokens. Remember, there were two parts to CryptoZoo, the Zoo tokens and Egg NFTs. Now, the tokens were the vast amount of damages that were actually caused, while the NFT sales were much lower. Logan conveniently wants to refund this much smaller part of his game, the NFTs, while pretending that these Zoo tokens were never a real part. They were just gambling. Now this was sort of less bad when the game was still gonna come out. Vi har inte börjat med ditt favoritämne än. Folk och försvar. Vi mjukstartar lite med lite NFTs och krypto. Because
it made some sense. Maybe you'd still have these tokens, but now it makes no sense at all. From Logan's statement, this buyback is a way for me to make whole those who intended to play CryptoZoo. The buyback is not intended to compensate those who gambled on the crypto market and lost. So he's describing people who bought his in-game currency as gamblers. But that's confusing, because the whole point of these Zoo tokens was to buy the egg NFTs and play the game. That's literally how it worked according to him. So instead, he calls people gamblers, despite also saying, quote, Zoo token was created to support the CryptoZoo game and its players. It was, quote, not intended to be an investment vehicle. So how can he say that, then turn around and say people who bought this were gambling? If it's not an investment, how can you refund people who intended to play CryptoZoo if you don't refund people who bought the token that was, quote, created to support the CryptoZoo game? You can't. It makes no sense. And this is why I say this isn't even close to a full refund. And now that he's abandoning the game, what we actually have is millions of dollars of in-game currency Logan sold that he won't pay back. Which brings us to the final part of this story, the third part, the lawsuit. After telling all his fans that they were gamblers who lost, Logan has one final surprise. He says, quote, I have filed a lawsuit in federal court in Texas to... Alltså för min del så är det så här, om din dricka ska vara värd mer än 20 spänn, då har jag grundkravet att den ska åtminstone vara godare än typ Coca-Cola. Det finns många drickor som kostar mindre än Coca-Cola som är godare. To hold these bad actors accountable, people who ruin CryptoZoo. But what Logan doesn't tell you is that Texas lawsuit is something he's being sued in already. He's a defendant in the Den är så jävla rolig. lawsuit that he links in his tweet. He's just cross-suing his co-defendants. Like, he's already being sued, and he's just re-suing the same guys who are already being sued. And who are these secret bad actors Logan's going to hold accountable anyways? Turns out it's his employees he hired, Eddie Ibanez and Crypto King, which all of us already knew because I investigated the story a year ago. But imagine my surprise when Logan Paul tries to rewrite my investigation to pretend he did all the work himself and uncovered the real scam of CryptoZoo while simultaneously trying to erase his part in it. He says, and I find this very funny because I spent a year on that story, quote, this lawsuit is the result of an exhaustive investigation that included the review of the entirety of conversations. You'd be forgiven to think he was quoting my investigation. He's not. He copied it and tried to rewrite it to make himself look good. In this lawsuit, he says things like, hey guys, turns out Eddie Ibanez's entire backstory was a fabrication, including the MIT NFL story. Can you believe it? It's like, yeah, we know. And then he goes, yeah, well, you won't believe what I discovered. Crypto King secretly sold tokens. Yeah, we know. Logan just shamelessly rips off my work claim for claim without citing me. I mean, he says things like, Mr. Greenbaum would later admit that he made millions of dollars through his surreptitious sales of Zoo tokens. But where did Logan find that admission? Was it perhaps when he investigated my video? Time and time again, this lawsuit copies my work, but is embarrassed to cite it. So they even have to say things like, based on public reports. What public report? Mr. Ibanez made approximately $1.7 million from selling Zoo tokens. I could swear I've heard that before. And for my calculations, he made about $1.7 million. Now look, I don't usually mind people using my work, but it's kind of a little strange that Logan is simultaneously trying to discredit my work, saying this lawsuit is not based on snippets of conversation taken out of context, a snipe at my investigation, while then stealth quoting it to pretend that they did any real legwork. And look, if you found that shameless, that he tries to steal my work and pass it off as his own investigation, this next part gets even worse. Because Logan's story this whole time has been that it's all other people's fault. You know, it's just bad actors. Everyone but him was... jag måste ha mer kaffe, förlåt. Jag måste sätta på mer kaffe. Det är så jävla bra. Hela den här grejen är så bra.
Det är för bra för att vara sant. Så i public statement, det vill säga offentliga rapporter, eller alltså offentliga statements som är alltså det här är ju riktiga rättspapper. Konfessilla, kopierad, plagierad och inte citerad. Helt otroligt. Jag hoppas att någon plockar upp det. Det vore så jävla roligt om någon plockar upp det. Någon utav dem i rätten och bara, hörru du, har inte du bara snott någon annans arbete här? Hörru du. Där han inkluderar dig bland annat. För om de kollar på Konfessillas hela utredning så är Logan Paul också en del utav det dåliga. Där. Det är ju inte bara hans anställda. Jag menar det. Så. Fortsätter vi. Hatar att kaffe och te alltid är varmt kallt. Bad. He was always well-intentioned. But his timeline contradicts him. According to his investigation, which is actually my investigation, in August and October of 2021, he learns that Jake Greenbaum and Eddie Ibanez are bad news, and he kicks them out of his team. So what does he do after that? He's gotten rid of the bad actors. Can't blame them anymore, right? Does he make CryptoZoo? No. For a full year before I made my video, Logan Paul had full control over his project. He admits it in his own lawsuit. And he did nothing. He said nothing. So how does he avoid accountability now? Well, enter the whipping boy Jeff. That's right. Manager Jeff is making one last appearance. Logan blames Jeff for screwing up September 2021 through 2022. But you know what he doesn't mention? What he'll never mention? The real reason the project didn't get back on track is not because of Eddie, not because of Crypto King, but because Logan's own team stopped paying developers who are working on rebuilding the game. So those people stopped working on CryptoZoo. And that's when I found it. The game was dead. It had been dead for months. And that's when I made a big stink out of it. Meaning, it was 100% within Logan's power to save this game. I'm not saying nobody else did bad things, but Logan ultimately had over a year to launch it, to make things right, and he didn't. For financial reasons. Not because someone backstabbed him. He just didn't want to spend the money it would take to make things right. And you know what? That is still true now. It is still 100% within Logan Paul's power as a near billionaire with Prime to make things right, fully right, with his fans who he scammed. And if he did, gave a full refund, we would all celebrate. Me foremost. But will he? Or will he try to dodge responsibility, cheap out, rip his fans off, and avoid accountability? I think it's the latter. So, those are the three main points. You're all caught up. To recap, part one, refunds. They're being used as a bargaining chip to drop a lawsuit, and so he never has to produce this game, which has been promised for 3 years, and he's sold tens of millions of dollars for. Part two is the Zoo tokens. He's pretending they're not for a game that they definitely were for to avoid refunding people, when in fact he admits they were created to support the game. Part three is the lawsuit, where he stole my investigation, tried to pass it off as his own, but just cuts out the part where he did everything wrong and leaves out the entire year where he was solely in charge of the project. No bad actors. He could have fixed everything, but he didn't because he's cheap and doesn't want to pay anybody. Anyway, I hope that catches you up with what's been going on, and I hope we as a community can have the nuance and complexity to hold in our minds two things at the same time as true. One, it's always good if victims get any money back, and we should celebrate that. However, number two is that doesn't mean we can't fight for 100% of what they deserve.
And Logan Paul is not a hero for doing this or making things right. He's a serial scammer who's offering a minority refund as a last-ditch effort to save his wallet and his reputation. Här har kanalen Coffeezilla. Ingen av dem är helt körda någonsin, tänker jag. Jag tror inte ens det här skulle vara slutet. Man tänker på hur mycket han tjänar på sin hela dricka, Prime och såna här grejer. Tror det är lugnt. Tror han är fine. Grejen är att såna här människor, det är liksom så här, det krävs nästan att staten kommer ner och gör någonting. Typ som mot Sam Bankman-Fried och mot flera andra utav de här kryptofolken. Det krävs att staten går ner och lägger in en hand i att de gör någonting brottsligt. Annars kommer det ingenting hända. De är safe. De som betalar om pengar, det vill säga typ YouTube, Amazon, alla de här, noll skrupler kring det här. Det skiter de i. Det är inte deras problem. Då ska vi se. Vi kör väl lite media koll då. I övrigt. Nya mitten läggs ner. Den var nu en LO-finansierad tidning. Med Lotta Heyrinen som chefredaktör. Synd att de lägger ner. De hade väldigt intressanta texter. Fick ett lång tid på 2 år, 300 000 läsare, 500 000 klick och flera omnämningar i annan media än vi kan räkna med. Lägger ner mitten ner. Det tycker jag är tråkigt. Gå in och följ Lotta och stöd henne. Hon är en väldigt härlig karaktär. Och ja. Så se till att stödja din vänstermedia. Så att den kan få vara kvar. Jag vet inte exakt. Alltså de fick inte ihop budgeten. Nej, finns aldrig pengar. Ja, ska vi gå över till hur ser försvarsviljan ut bland er tittare? Har ni någon försvarsvilja? Vill ni ut i krig? Juckespäckad lång. Som mitt kött spelar lite House of the Dead i veckan. Ja. Vi har en hel del. Max Karlsson. Max den 5:e. Vän av kanalen. Som ni känner. Har varit på Folk och Försvar. Vilket vi kan kalla typ någon form av konvent för möpare, statstjänstemän och militärer. Kan jag tänka mig. Säkerhetspersonal. Unusually repulsive cat. Ja, krig.
Om inte Uffe står i fronten så tar jag mitt andra pass och flyr till mitt andra hem. The Vermis Gaming. Det är en rimlig tanke. Min krisplacering är sedan länge utgången. Uffe kan sticka ut själv. Volmer, tack så mycket för din fortsatta prenumeration. 19 månader har du varit prenumererad. Tack så mycket. Followstan, ingen vill ha dig. Vad ska du göra nu? Ska du bygga en egen bunker? Max 50 i alla fall har varit på den här konferensen som är någon form av jävla MÖP-konvent. Det här är typ någon form av anime-konvent för folk som gillar militär och krig. Ja, vad fan tar det alltid vägen? Ja, man kan ju undra det. Kanalen växer i alla fall. Tack så jättemycket för alla som stödjer det lilla arbete jag ändå lägger ner här. Uppskattar det väldigt mycket. Så Max har varit där och grejen är så här att hela det här konventet verkar rätt fucked up. Det har varit likadant, jag tror sen evigt. Folk och försvar har arrangerats varje år sedan 1946 av rimliga anledningar. Den är menad att vara just folklig. 1946 var också tiden då vi började agera ordentligt med ett så kallat civilförsvar och såna grejer. Ska vi komma ihåg. Sedan 1993 i Sälen. Och menar det var just folklig. Jag gillar det. Förbundet Folk och Försvar ska länka ihop samhället och försvaret och har över 100 medlemsorganisationer. Här ryms Astronomisk ungdom, Säkerhetsbranschen och Folksam till Svenskt flyg, LO och Rädda Barnen. Till och med Ung Vänster är med. Ett tvärsnitt av politiken, civilsamhället och försvarsindustrin, branschorganisationer och särintressen går samman för det gemensamma större syftet Sveriges försvar. Låter ädelt och allting, tycker jag. Astronomisk. Jag vet inte vad det är för. Vad är det för jävla galningar? Det är för ungdomar med rymdintresse, ja. Okej. På plats dominerar samtalen om Sveriges fördröjda NATO-inträde, risken för att Donald Trump än en gång blir amerikansk president samt de pågående krigen i Ukraina och Gaza. Men det finns även rum för att prata om annat och två saker som verkar få stor och berättigad uppmärksamhet är cybersäkerhet och cyberförsvar, bland annat efter den massiva IT-attacken mot Svenska kyrkan och den ökända hackergruppen Black Hat. Samt rymdfrågor. Merkurius retrograd. Nej, de som har koll på stjärntecken heter astrologer, inte astronomer. Astronomer har koll på rymden. Verkliga rymden. Va? Vad är det, gubben? Vad är det? Hej. Kom då. Kom då. Ska du inte hälsa på chatten? Nej, skit i det då. Jo, det vill du ändå. Vill du hälsa på chatten? Vill du hälsa på chatten? Ja, det är klart du vill hälsa på chatten. Hej. Ja, Kalle bara liksom ville säga hej. Sveriges rymdforskning och rymdbasen S-Range Space Center är högaktuella, inte minst i ljuset av Sveriges nya försvarsavtal med USA. I år färdigställs rymdbasens förmåga att skjuta upp satelliter och Sverige blir då det första landet med möjlighet att sända upp satelliter från europeisk mark. Det är stort.
Årets konferens inleddes med ett tal av Ukrainas president Volodymyr Zelensky, som över videolänk tackade det svenska stödet i kampen mot Ryssland och Vladimir Putin. Regeringen med utrikesminister Tobias Billström och försvarsminister Paul Jonsson M i spetsen har lagt fram flera offensiva förslag med utökat stöd till Ukraina och driver samma linje i ett EU som börjar svikta en aning om kriget. Tacka vet jag låtsasrymden är. Nu ska du ligga där. Fanns det gott att äta på armstödet? Ja. Det är gott att äta på armstödet. Socialdemokraterna föreslår statliga garantier för utökad svensk produktion av ammunition direkt till Ukraina, och samtidigt som det svenska försvaret får mer personal och man ska undanröja hinder för att behålla personal, exempelvis se över lönerna, bla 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 bla. SD lyser med sin frånvaro. Konferensen känns som Moderaternas hemmaplan. Här är regeringen bekväma. Men Moderater frodas och samarbetspartiet Sverigedemokraterna lyser med sin frånvaro. När det gäller reformtakt är regeringens budskap att man verkligen inte lägger på latsidan. Utredare och förslag som kanske inte ens är beslutade om i regeringen ännu presenteras i rask takt. Det är ju inte jätteförvånande att SD inte är med i en konferens som kan tänkas vara väldigt antirysk. Det kan finnas en anledning till det. Som vi har försökt säga sen Krim. Billström pratade i sitt tal om en historisk brytningstid med NATO-inträdet som den största förändringen i svensk säkerhetspolitik på 200 år. Sant, för det är första gången vi går ifrån aktiv fred till whatever det innebär. Samt att USAs engagemang för en säkrare värld aldrig får tas för givet. What the fuck? USAs engagemang för en säkrare värld. Okay. Det nya avtalet ses som en milstolpe för relationerna mellan USA och Sverige, och Billström hyllades som konfliktavhållande och stabiliserande i en orolig tid. Okej. Vet inte riktigt om jag håller med där. När fan har USA agerat för en säkrare värld? What? När det var möjligt att ställa frågor till utrikesministern kom det 3 frågorna från Svenska Freds om bombningarna av Gaza, Svenska läkare mot kärnvapen om kärnvapen och Aktuellt i politiken om BRICS-samarbetet. Ja, man mosar alla som inte håller med så blir det säkert. Det är sant. Bra poäng där, Forrestan. Det kan vara så att om imperialisten vinner och alla andra är underdånat imperialisten, då blir det kanske lugnt. Var det svenska läkare för kärnvapen? Det undrar jag också. Varken Tobias Billström eller Magdalena Andersson krävde ett permanent vapenvila eller eldupphör i Gaza. Inget förvånar mig i det här läget när de tog ton på stora scenen. Istället vill man ha ett så kallat humanitärt eldupphör så att resurser och förnödenheter kan tas in i Gaza. Samma dag säger FN-chefen att över 140 FN-medarbetare i FN-familjen har dödats i kriget sedan Israel började sin motoffensiv. Det är fler än någon annan konflikt tidigare. Det är många. Ejenbryggan. 140 dödade medarbetare i den så kallade FN-familjen är inte småpotatis. 109 journalister utöver det, ja. Minister för civilt försvar Carl-Oskar Bolin, det klarar han dubbelnamn, kommer med det kanske hittills hårdaste budskapet som jag har hört från ett statsråd. I sitt linjetal säger han klart och tydligt: det kan bli krig i Sverige. Ingen har mandat att vila
på stället i väntan på andra. Alla har mandat att planera, öva, vidta åtgärder som höjer uthålligheten inom sitt ansvarsområde. Underlåtenhet att agera är inte tillåtet, modus operandi. Vad betyder ens det här? Ingen har mandat att vila på stället i väntan på andra. Alla har mandat att planera, öva, vidta åtgärder som höjer uthålligheten inom sitt ansvarsområde. Underlåtenhet att agera är inte tillåtet, modus operandi. Okej. Jag är lite osäker fortfarande på vad modus operandi, hur det kommer in här, men whatever. Det betyder absolut ingenting. Nej, jag tänker väl det. Och jag vet inte heller vem som bedömer vad underlåtenhet är. Om jag som elektriker ska vara till stöd för civilförsvaret, då borde jag ju rimligtvis vara en del av någon form av övning inom civilförsvaret, tänker jag. Och vi har väl inga sådana just nu. Jag fattar inte riktigt. När man saknar 30 ord från sin uppsats och behöver ordbajsa så man kan lämna in den. Ja. Ja, det känns lite sådär. Väldigt, väldigt konstigt tal. Jag undrar varför någon tror det är Marie Le Pen. Yay, tack för bits, Jonas. Fan, hade de inte något mer? Eller var det bara på Max Twitter för tillfället och artikeln släpps imorgon kanske? Funderar. För Max skrev ju en del på Twitter. Vi har inte beredskap för jättemycket kvar i det här landet. Egentligen krävs inte mycket för att få oss på fall, om man säger så. Kolla vad Max skrev på Twitter. Han skrev en del om det. Ja. Sitter på en pizzeria i Sälen. Pizzasallen kostar 45 kronor, inte mitt Sverige. Jag vet. Vi har en så konstig prioritet i det här landet. Man prioriterar att det inte ska snöa. Och samtidigt så tror man inte på extremväder. Och samtidigt händer extremväder. Alltså man får... Välj en väg att gå, okej?
Jag har valt att givetvis kommer extremväder åt båda hållen att ske. Vilket innebär att vi kommer ha extrema snöfall och extrem kyla. Och vi kommer ha extrema hettor och extrem torka. Vi kan inte, man kan inte välja här. Ja, exakt. Man måste ha beredskapen för båda typer av extremväder oavsett årstid. För grejen är så här att om vi har beroende på hur exempelvis El Niño går och hur mycket av isen som smälter och hur mycket det påverkas varje år, så måste man ta in någon form av rapport i vilka typer av extremväder vi kan förvänta oss. Klimatförändringen kan bara innebära att det blir varmare. Ja, jo. Vi vet ju också att det inte är sant. För grejen är ju så här att det kommer, liksom när man tänker extremväder, om vi tänker som Ubbhultan, den här jävla pajasen i riksdagen, den här idioten som har betalt över 70 000 för att sitta och bajsa ut bös på Twitter. Om vi tar som honom då, att klimatförändringar innebär global uppvärmning, det innebär uppvärmning. Då kommer Sverige att ha en uppvärmning så länge som polarisarna inte smälter och kyler ner Golfströmmen. För så fort den försvinner, eller så fort den ändrar riktning, då är vi fucked. Då är det inte värme vi behöver bry oss om längre. Det är kyla. Det finns bara en höger som inte har någon marknadslösning och då blir det ingen klimatpolitik. Nej. Nej men alltså så här. Om man ska leva i ett land som Sverige som ligger i ett ganska extremt område redan som det är när det kommer till liksom temperaturer och såna grejer. Då måste man också anpassa det efter det. Vi kan gå väldigt högt och vi kan gå väldigt lågt. Vi vet om det här. De som påstår annat ljuger. Jag hatar också sommardevermis. Så att oroa dig inte. Jag hatar den också. Men jag ogillar när folk dör. Bara för att vi inte har liksom rätt grejer. Nej, men jag har spelat väldigt mycket The Long Dark. Det är så konstigt tänk. Jag menar alltså för om du har... Okej, så förutom liksom att klimatförändringarna påverkar liksom saker som havsnivåer och typ att Nederländerna kanske inte finns snart, så blir det liksom så här, ja, om vi tar bort fundamentala grundförutsättningar för liv, exempelvis liv i Skandinavien, vilket är bland annat Golfströmmen, då kommer det inte finnas liv i Skandinavien längre. För att Golfströmmen finns inte längre. Och jag menar, Golfströmmens påverkan på livet här i Norden och liksom norra Kanada, det här är saker vi har vetat i 200 år. Och barnarbete. Jag älskar den. Vi ersätter bara allting med barnarbete. Vi kör en Kentucky. Sen Dackefejden minns. Alltså ja, men det. Har du inte hört talas om kupévärmare? Jo, den slogs av idag när jag körde på ett rådjur. The children yearn for the mind's Kentucky style.
Men jag blir så trött på den här regeringen. Så då har du liksom att okej, så vi ska inte göra någonting. Men jag är inte ens säker på att man måste ge Miljöpartiet rätt. För det är Miljöpartiet är fortfarande marknadsliberala. Du kan bara slå dem på käften och be dem hålla käften. Ta deras miljöpolitik då. Det är liksom, det är bara ta den. Det är bara så här, joink, nu har vi den. Vad ska ni göra av det? Ja, jag läste den där av det Klenell, va? För nu börjar vi bråka om vilka som inte är villiga att försvara Sverige. Vilka som inte är villiga att stå i M90 med vapen i hand. Och det är givetvis folk som använder vårt medborgarskap som en resehandling. Ni vet den resehandling som Billström glömde bort när han skulle till Ukraina. Jag ger mitt liv till Skandinavien. Kan man få ett vapen i hand och sen springa iväg med den här? Ska få friend don't at me på. Åh, gud. Jag har inte sagt vad jag heter. Jag går att ta reda på. Det finns bara individer och familjer och fel människor. Kom ihåg det, Follestan. Det finns individer, familjer och fel människor. En medarbetare på svensk ledarsida undrar varför han alls får uttala sig i offentligheten. Ja, vad fan. Onödiga människor, ja. Vad är det vad är det Allard kallar dem? Trasproletariatet, va? Min absolut, så här säger Kristersson i alla fall. Folk som inte betalar mig, ja. Transferiatet där, ja. Förlåt. Min absoluta poäng är för väldigt många människor har det svenska passet blivit ett sätt att kunna röra sig enkelt, att kunna få ett konsulärt skydd från Sverige. Men jag är inte säker på att alla har tänkt igenom vad det innebär att också vara beredda att offra sitt liv för ett land som man är medborgare i. Kolla, grejen är så här. Uffe skulle aldrig behöva göra det. Han skulle sätta sig i skyddsförvar. Sekunden det blev en konflikt. Vi ska också komma ihåg att det är alla partier idag minus Sverigedemokraterna som har raserat hela totalförsvaret. Man gjorde det genom att ta bort värnplikten. Man gjorde det genom att införa GMU. Man gjorde det att avfinansiera delar av civilförsvaret. Hej, Winag. Grejen är att jag inte kan det. Jag kan prata högre, men jag kan inte göra mycket annat. Tror jag inte. Ska se.
Men jag kan inte höja output mer. Jag kan inte göra det. Nu vill jag inte aktivera. Jag kan inte höja output mer. Sverige kommer försvara sig till den sista finnen. Jo, den vet jag om. Den känner jag till. Men det är inte den som är problemet. Men jag vet inte vad jag ska göra åt det. Jag har ingen aning. Allting är på max. Jaha, okej, ja. Jag har allting på max, jag kan inte göra någonting åt det. Ljudkortet är på max, allting är på max. Hela datorn är på max. Kan inte göra någonting åt det här. Fuck you! Jag kan skrika förmodligen, men jag kan prata högre. Det kan jag göra. Jag får se om jag kan hitta någon form av booster, men i övrigt så kan jag inte göra så jättemycket åt det. Oh yeah! Ja, jag vet. Jag tror inte ens jag har en noise gate. Jag har ingen noise gate igång heller. Jag har ingenting som är någon form av suppressor. Jag vet inte. Men Electricoder, du vet att jag inte kan göra det. Då ger jag iväg hela mitt game. Tack Jonas för dina cheers. Och här trodde jag skulle få en lugn tisdag. Jag har kört över ett rådjur idag. Jag behöver inte ha fler. Rådjursstek hela vägen. Om du går ut och fixar det där rådjuret då med, så absolut. Då kan jag fixa steken åt det. Jag tror det var en fluga, men det var bara katthår. Alltså jag skulle rent tekniskt sett kunna göra det, men jag tror att det djuret är rätt manglat inuti. Så jag tror inte det går att rädda så jävla mycket utav det.
Jag menar, jag körde in i 110. Men jo, det kunde jag säkert ha gjort. Men jag gjorde inte det. Jag vet, problemet är att det ligger mitt på en 110-väg. What up, YouTube? When you're adding bacon to your mead to make it bacon-flavored mead, I want to drink some of this down to make some room for more juice. Well, guys, I'm a... Nej, det var inga viltstängt, utan det är motortrafiksleden in mot Linköping, så det har som en fyrfilig motortrafiksled som är 110. Och så hade rådjuret ju tagit sig över 2 filer och så låg bakom eller räcket, om man säger då, så kommer jag och precis då hoppar den fram så han träffar precis i fronten på bilen. A little bit scared. I figured since tomorrow is Christmas, I would try and make a video that's, ladies and gentlemen, boys and girls, today we are watching something that I think might honestly be the most disgusting thing I have ever covered on my channel. And this is coming from the guy who made a video on people who eat high meat, which is just rotted, maggot-infested meat. Yeah, today's gonna be rough. Now, you might be thinking to yourself, August, this doesn't... Man rapporterar alla djur som är större än räv och som inte är utter och bäver, tror jag, måste rapporteras in. Så då får då rapporterar du in det och säger att djuret sprang till skog, så kommer en eftersöksjägare och går efter det och skjuter det. Det är vad som händer. Sound too Christmassy to me, and I understand where you're coming from. Allow me to explain. For a few months at this point, we have been following the chronicles of King Cobra JFS and his cooking adventures here on YouTube. If you don't know who King Cobra JFS is, well then you are in for a treat today. Not a good one, but a treat nonetheless. I've probably made 5 or 6 videos on Mr. Cobra at this point, and every time I've made one, people always leave comments asking me to check out his videos where he tries to make mead. So, a couple of days ago, I did, and oh my god, I'm kicking myself for not looking sooner. What we're about to watch is by far the most disgusting thing we have ever seen from King Cobra, and if you're familiar with the videos I've already made on King Cobra, you would know this. Nej, det här är inte K. Det här är inte K. Det här är far worse. Video has some pretty tough competition. Now, why am I making this the day before Christmas? Well, because in my mind, mead is a holiday drink. I don't think I've ever gone somewhere and they're just like serving mead. In my mind, the only 2 scenarios where a person is drinking mead is 1, it's Christmas, or 2, they're trying to LARP as a Viking. Now, I'm not a drinker, so that could be wildly inaccurate, but hey, it's what got us here today, so it's gonna be accurate for now, alright? Doesn't matter. I promise you that's not what you're gonna be worried about in roughly 3 minutes. If you've got a weak stomach, this is your last chance. Grejen är så här, jag skulle kunna visa King Cobras egna videos på det här, för jag har kollat på dem. Han heter King Cobra JFS. Och han är speciell. Han sitter och streamar oftast på Facebook och såna grejer. Raging alcoholic. Men inte bara det. Han gör alltid såna här grejer. Och framförallt så är det så här. Folk beställer hem grejer till honom. Typ de här 2 ormarna han har. Det har inte han beställt själv. Det är folk som har köpt till honom. Så han får alltid så här Amazon deliveries. Let's begin. Please subscribe. What up, YouTube? The phone is still charging up, but I don't want to wait. Och det är alltid lättare att bara ta någon som redan klippt
King Cobras videos. För de är oftast ungefär kanske 2 timmar långa streams. Och det är bara bättre så här, okej? So let's just get into it. I'm going to start off with 2 cups of sugar. You got 2 bananas. Take the seed off the banana right here. Leave that out. A little bit of cold water to swish around to get the excess out. I'm not going to have room for everything else, so we got to mix it up real quick. All right. Oroa er inte om ni inte förstår vad han säger. Det är lugnt. Det är fair. Det är fine. So I'm not exactly a mead master. Like I said, I don't drink, so I've never had mead. I've definitely never made it before. But I feel like maybe if we stopped here, this would be okay. Maybe? I mean, like I said, I don't know, but it's just honey, banana, and sugar, so kind of hard to go wrong with that, right? Don't worry, we will though. We're gonna add some Reese's peanut butter chocolate syrup to that. Oh god. Jag tänker inte claima det här, Vermis. Jag tänker inte claima det här. Det här är alltså så, grejen är så här, de här grejerna han använder nu, det här är saker folk har köpt till honom på stream. När han har streamat så har folk beställt hem från Amazon massa grejer som han får hem. Och nu har han äntligen hittat någonting att göra med allting det här. Mjöd. Han kan använda allting han har fått från troll till att göra mjöd. Hey guy from the sky, by the way. This is where I feel like we really start to go downhill. Once you've begun adding processed candy into your mead, I feel like it's pretty safe to say you don't know what you're doing. This entire video is just a giant red flag that this guy has no idea what he's doing, but I feel like this is the first big clue. Also, I'm pretty sure that what appears to be a used ocean spray bottle is not the ideal container for homemade mead, but hey, I don't know, maybe they had these bad boys back in the Viking days and he's sticking to the traditional method. We're gonna add one more ingredient to it. I was gonna add like a spot of Jif creamy peanut butter to it, but with that Reese's peanut butter ice cream spread having peanut butter in it, we're not gonna need it. Plus, this is already like practically almost full. When you're adding bacon to your mead to make it bacon flavored mead, you want the bacon bits to do it because it's already cooked and cured, so it won't get all funkified and rotten. You want to dump this entire container of bacon bits funkified and rotten? Kolla, du har banan i. Du bara la i banan. Och du oroar dig för att något annat ska ruttna? What? Okay, Cobra. Not sure if there's really a place for meat in homebrewing. Maybe I'm wrong, but I feel like that's something you don't hear about too often. I feel like it's a little bit counterintuitive when you're making something that requires it to get a little bit funky. I mean, mead's gotta ferment, right? I feel like it's a little bit counterintuitive to put stuff in it that you're hoping doesn't get funky. Also, did a quick Google search, and not that I expect King Cobra to look up or research literally anything that he does because I know better, but kolla, Oscar, jag vet. Men det förutsätter att du vet vad du gör. Och det gör inte han. I looked up stuff that you can't put into mead and homebrewed alcohol, and every single list includes meat, so hopefully Cobra doesn't die. Ibland undrar jag inte det vore bättre bara. Grejen är så, jag vet inte hur frukt reagerar med kött. I have no idea what made Cobra think that the best way to get these bacon bits into this container was through a funnel, but I promise you, I'm really not kidding. He spent 3 entire minutes trying to get these bacon bits through this funnel. 3 whole minutes doing nothing but this. He never changes strategy. He never thinks, this isn't really working. Just 3 minutes of bacon bits through a funnel. There should be enough sugar for our juice and our yeast. Jag är beredd att hålla med. Jag tror att frukten är det minsta the whole damn container. As you can see, it's been emptied and it's ready to add other stuff to it. Not gonna have much room. Garnis, absolut, men inte riktigt. For the liquid,
igen som jag sa till Oscar, det krävs att du vet vad du gör. That's all right. Oh, that's going to be a flavor explosion of banana, chocolate, peanut butter, bacon goodness. And just for shit and giggles, we'll add a little bit of Jif Creamy. Just a little bit in there for flavor. But we got to get all that stuff dissolved. The juice we're making it from is this. Mucho mango. Okay. Det var inte vad den flaskan sa. Det var inte vad som stod på den flaskan. Mucho mango var inte vad som stod på den där flaskan. Det var... Dissolved. The juice we're going to be making it from is this. Det där är inte mucho mango. Det är mongo mango. What the fuck? Nej men kolla här. Som vanligt så måste några dö av ett par bär innan du vet att du ska äta dem. Oskar, som du säger, om du får upp alkoholen, om du får grejerna att verkligen fermentera ordentligt så att du får en alkoholhalt i det. Visst, då får du bort en hel del bakterier. Mucho mango. Okay, I don't really know what I was expecting. I don't know why I thought there would be some sort of juice that would complement these flavors, but I feel like mango's the wrong choice here, I'm not gonna lie. I don't know what juice I would use for a bacon, peanut butter, Reese's banana mead. I don't know, maybe blueberry? I'm not really sure. Okay, there's too many things to keep in mind here. We've got bacon and banana, which is really throwing off this whole chocolate theme we were kind of establishing here. Maybe cherry juice would kind of work with the chocolate, but I feel like that would really clash with the banana, so I don't know. Okay, I don't know. Sant, so we're going to require a lot of shaking because of how thick all the ingredients are. Allting kokar ner till att du vet vad du gör. Allting kokar ner till att du vet vad du gör. Det är det jag försöker säga. I have to drink some of this down to make some room for more juice. Guys, I'm not gonna lie to you, those 10 seconds right there might be the closest I have ever come to throwing up while making a YouTube video. Oh my god, why did he not just pour some of it out? Cobra, you have a sink. You have a toilet, which is where this liquid belongs. Why did you think you needed to drink it? I truly cannot imagine the taste. We have seen this man eat a lot of insane things and call it Just det, han har också gjort en video där han kokar ägg i Mountain Dew. delicious. We have literally seen him eat a rotten burrito. Follow exakt. Jag tror att det är minst dåligt att dricka nu. Jag tror att precis, jag tror att det här är stadiet där han kan dricka det. Innan det blir som sagt rågiftigt. Burrito that had bugs crawling around inside of it. For him to look like he does not enjoy the taste of this, it must be like drinking diarrhea. It's about half. That was where it was at when I mixed all the ingredients. Oof. And this yeast is slow to rise. They don't look very appetizing, but there you go. That should be enough room for that. Alright, so after this, he seals it up and puts it away to ferment. And guys, I kid you not, I went through every single video on his channel that has anything to do with mead. I cannot find him drinking this. I'm not joking, I must have watched about 40 different mead videos that this guy has made. I don't think he ever drank it. Why? I have no idea. So I don't want to leave you guys hanging, so I think I found the next best thing. We're about to watch him do a taste test of another banana mead. Jag tror att det är därför det inte finns någon videoganiskt detta. Jag tror att flaskan small. Det skulle inte förvåna mig. Det är helt i King Cobras realm of possibilities. That has chocolate chip cookies, Monster Energy, and jalapenos. So, you know, might even be worse than this one. I put like chocolate chip cookies in it, bananas, green Monster Energy, jalapenos,
Sugar and honey, you know, you saw the video, you know what's up. I've been getting great results with my homemade brews. It actually smells really good. The green monster complements the green jalapenos. Cobra, that's Shut not the even fuck kind of how up. that works. What are you talking about? Just because they're the same color does not mean they complement each other. It's monster and jalapeno. And I can tell you right now, having had a jalapeno energy drink before, who came up with that idea, I don't know. You should be in prison. It's not good. Yeah, let's have a go at it. Men jag tror inte det har någon alkohol i sig. With 1118 winemaking yeast YouTube, you want to wait a minimum of 2 weeks for it to ferment. Oh my god, it was so bad he forgot what he was talking about. He didn't even say what it tasted like, he just started explaining how to use yeast. The mead has fried this man's brain, and I'm only kind of saying that as a joke. This man will probably have permanent side effects from drinking all of this mead. Godspeed, Cobra. Well guys, what do you think? Gud. Ja, jag har ingenting att säga utöver att jag ville se den. Jag hade hoppats att han skulle dricka bajsdrickan. Den sket han i. Man ser det nästan som att det skulle kunna vara, eller hur? King Cobra är speciell. Minst sagt. Jag är förvånad över att han inte har varit med i någon form av skjutning. Jag tror också det får stanna. Men grejen är så här, den monster och jalapeno-drickan han gjorde, jag tror inte den ens innehåller alkohol. Jag tror den fermenterar fel. Så grejen är att han dricker de där grejerna och jag tror inte han blir full. För han dricker även andra grejer och blir absolut full. Han blir definitivt sloshed i sina streams. Ja, och vad har han för apparatur för att få det här att fungera? Det är liksom, det är mest så att han låter saker fermentera. Det är som att ställa fram en... Ja. Idag frågar min 8-åriga som är så stark. Svår fråga, Guy from Sky. Svår fråga att ta med en 8-åring. Lite så här. I alla fall. Vi kommer följa efter King Cobra mer i den här kanalen. Ni behöver inte oroa er. Jag har full koll på honom. Jag ville bara visa äckligt mjöd för er allihop. Vill ge Sockeranna inspiration på hur hon kan äckla ut mig. För det har hon lovat att hon ska försöka göra någon gång. Bra jobbat, Guy from Sky. Bra jobbat. Jag är stolt över dig. Kan du ge dig på att jag ska? Hallå, vad slåss du med? Varför slåss du med saker? Men ja. För ikväll så får vi vara klara med streaming. Jag måste göra lite grejer. Ta kattlådor och typ sova, tror jag.
hört att man ska så. Och jag ska jobba rätt långt bort i veckan, så att jag vet inte riktigt om vi hinner med att köra en stream på torsdag som jag tänkt, men i så fall får vi köra fredag faktiskt. Och då tänkte jag att vi skulle prata lite mer på fredag, så tänkte jag att vi skulle göra lite mer om typ Ancient Aliens och kryptologi, för jag har lovat en viss person att hon ska få en alien stream. Jag tänkte att vi kan prata lite om det. Aliens och pseudoarkeologi. Aliens! Precis. Så jag tänkte att ni får hålla ut till fredag. Det blir svårt för mig att hinna med jobbet den här veckan. Faktiskt. Tack för att ni kom hit. Det är jättekul att ha er här. Ni kan följa mig på Blue Sky, Twitter, YouTube, Patreon, vad ni vill. Här. Så ses vi på fredag och då kör vi Aliens. Helt enkelt. Mors mors.